När jag kom hit till Sverige och såg den här med rötighet och det här med jämlikhet. Och jag tänkte, oh my god, de tänker så exakt som jag vill ha. Men jag kunde inte höra jag beskriva den här. Men jag sa, åh, den här som jag vill ha. Vi invandrar med den här med ordet demokrati och det här med rättighet. Men vi inte känner den. Men när jag kom till Sverige, jag började känna den. Att det finns. Det är inte bara ord. Man känner i samhället. Alla kvinnor, de jobbar. Kvinnor, de sitter i kassor. Kvinnor jobbar som läkare, ingenjör. Kvinnor kör bilen, lastbil. Jag blev lite som, oh my god, det här som jag vill ha. Ja. Jag hade med en lärare som hon sa att, Lul, jag tänkte att du är jättesnäll och du tycker att hjälp andra. För tycker du att du kan jobba som språkstöd? Och det här tiden jag sa, oh my god, jobb. Oh, det här som jag tänkte alltid. Och det här tiden jag sa, ja, exakt. Jag vill att jobba med det här jobbet. Och sen jag började jobba med den här med språkstöd. Jag tänkte att efter jag jobbade med här den här jobbet 3 år. Jag började tänka att jag ska göra någonting annat. Jag knackade dörren med min chef. Och jag hämtade min CV. Och jag sa, jag vill säga till er att jag vill jobba här hos er om det är okej. Okay. Sprita den här informationen som rättighet och skyldighet. Och det här som faktainformation. Och visa som kvinnor att här i Sverige vi bor att männen och kvinnan lika samma. Nu jobbar jag som kommunikatör. Och jag jobbar också med här i Hallstahammar kommun som språkresurs. Och det här med demokrati. Vi började med vårt hem. Som jag alltid säger så här, du kommer från hem först. Om du vill bygga landet, du måste börja från början. För att som du vill att bygga hem, du kan inte börja från taken. Du måste börja från golvet. Jag kom med familja, min mor, min syster och bror för UN flyttade till Norge. Läsa norsk och så jag finner jobb. Jag kom på Nishansa. För Nishansa min kontaktperson Charles hjälpte mig på finner praxis till mig på barnehage, på kantina, på brannestation, på Håkeland sikehus. Efterpå jag får fast jobb. Ja, jag var väldigt glad. Ja, väldigt glad. Ja, ja. Jag har massa plan. Jag önskar att få lära köra maskin, köra bil. Ja, få, vad heter den? Ja, och så jag liker min son gå på universitet och bli läkare eller ingenjör eller ja. Jag liker att lära mer norsk, för det vis jag bor i Norge, jag tränge mer norsk, jag kan snacka. Och så ja, frisk kroppen, jag tänker på frisk kroppen och jobba, göra jobba, tränge icke på någonting som ja, jag vill stark dem. Först jag tänker min son är väldigt viktig. Han kommer här. Jag tränkte jobb. Jag sa jag hämtar min son. Sedan jag hämtar han i Norge. Och så jag äter på han bor med mig. Jag är alena mor. Jag har hus, jag har fast jobb, min son kommer här, vi bor samman.